tänkte avsluta dagen med det som för tillfället är min favorit. En CTS 12-6 Gadget 7-8. Där kör jag en Nextcast-lina. En 7-8 också, 30 gram. En 12-fots intermediate-spets, håller på den. Då kör jag en laser, 50 pounds laser. Och som ni ser här så har jag skaffat en rosa laser. Jag hade en grön förut, eller jag har en grön också, men som denna linan är grön så vill jag ha någonting som bryter av. Så det är lättare att se när man ska kasta. Och det här är helt klart en favorit på detta, som jag kallar lite tyngre fisket. Och som ni ser, jag kör genomgående med Danielssons eminenta flugrulla. För mig finns det inget bättre än Danielsson. Helt sagolika rullar. Och en service som är utan dess like. En stor eloge till Danielsson. Här har jag en gammal kontrollrulle. Och de andra är som de vanliga då. Men det här är som sagt var min... Det här kastar så jävla skönt så det... Jag vet inte hur många timmar så jag kunde stå här och bara slänga iväg detta. Underbar fin med det. Jag vet inte, det kan inte bli så mycket bättre. Inte för mig i alla fall. Detta, denna linkombination har jag även på min 13-fot DQ och den kastade jag också jättefin. Jag känns lite som att det här ska gits på det. Ja, fan vad det kastar bra. Ursäkta att jag säger, men det är en sån fröjd att kasta med detta. Ja, det är så trevligt. Men det känns att det är vinter. För att hålla min lilla handvärmare emellanåt här. Det är bara 3-4 grader varmt. Men det är som sagt, det är lika roligt varje gång man kommer upp och får slänga en sån. Ja, nu ska jag ta lite kaffe så tror jag att jag avslutar dagen. Jag vet inte om det blir något mer innan nyårsafton. Annars får väl ni ha ett gott nytt år, ni som tittar på mina filmer som jag lägger ut. Men det kan hända att det blir någon dag till. Ja, det kan hända att det blir på nyårsafton också. Det är ju inte... Det blir en fin förmiddag så... Och jag dog upp. Som sagt var så att det... Ja, det är så trevligt så lite klokt. Men jag tror jag håller det här för dagen. Det börjar kännas i fingrarna. Fast det blir stilla och fint här så att det är ingen vind så det är dum. Ni ser det här när man, även med den här Nextcast-linan då som är någon typ av Skagit-lina så använder jag inte alltid Skagit-kasterna då med sig. Jag kastar nästan mest vanligt då. Ibland så tar man till det här Perre Poco de här när det är läge på det. Och det fungerar jättefint också. Det är en jävla trevlig lina faktiskt. Jag tycker den har kommit mer och mer till sin rätt. I början tyckte jag väl inte den var speciell så, men... Och den är som sagt 8,20 lång då. Och en spets på
3,6 meter och det innebär ju 11,80 då. Då börjar vi, oj jävla tapp. Då börjar vi komma dit hen som expertisen säger att man, för att det ska bli fin harmoni i grejerna, så spurlängd kontra linlängd då va. Spur till 12,6 och egentligen för en podd optimal skulle man haft en lina då på runt 12,5 meter. Men som alltid, det är ju en kompromiss då. Nu så stod jag högt här, så jag skulle mycket väl kunna ha en lina som var 13-14 meter. Och jag som är så lång då. Det har ju med hur långt ovanför vattenytan spurtoppen befinner sig. Där tror jag att vi avslutar för dagen. Tack så mycket.